Nu går vi över till en annan experiment. Och då är det, vad är det Abdul? Newtonisk vätska. Newtonisk vätska, och vad gör den? Hur ser den ut? Den är samtidigt hård och flytande. Flytande, oj det låter ju lite konstigt. Okej, vad behöver vi för den? Är det många ingredienser? Nej, vatten och majs. Majsstärkelse. Ja. Okej. Ska vi börja? Ja. Ja, jag ska bara öppna. Oj, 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 vad är det här? Oj, luktar det konstigt. Aj då. Nej, det behöver jag inte. Lägg in det bara. Det fastnar i händer som ni ser. Rör inte. Okej, nu ska jag blanda för att vatten, för att det är för svårt. Man kan lägga på ytan så det är inte så bra. Här. Asia! Atlas, vart är du? Jag menar Safia. Jag har det här. Ja. Det här. Det är samtidigt blöd och... Oops. Här har det inte blivit någonting. Kan jag också prova? Vänta lite, det är inte klart. När det blir klart så kan jag prova. Oj, oj! Ska vi ha lite färg i den? Ja. Då får Asya hälla in den. Vi är smutsiga tjejer. Den är samtidigt hård. Ja. Den är fast. Okej. Ja. Det ser ut som en torkad del. Det ser ut som en torkad del. Wow! Kan ni kolla? Ja! Kolla vad det blev! Kolla, om jag... Kan du göra det? Menar du hela där? Ja. Ja. Kom igen, slå in. Slå där. Det... Händer ingenting? Nej. Om man håller länge så... Oj. Oj. Nu åker du ner. Aj. Man kan ta sin finger med den. Här, nu ska jag hälla ut den. Ja. Vänta, jag ska hälla först. Han är för hällig att hälla hem. Den är så stark så inte den har heller. Kolla då, den smälter också. Smälter den? Ja. Ska vi försöka göra så här? Kan du lägga den på bordet? Ja. Ja, vi tar så här min hand. Den är helt ren så. Så slår jag på den. Händer ingenting.
Men om jag låter den... Vad händer den till saker? Aj då. Akta hår. Vi lägger allt här. Som glass. Ja, det är som glass. Nej, akta hår, akta hår, akta hår. Som vi ser så fungerar den här experimenten också. Men det blev jättekladdigt på bordet. Vad ska jag göra då? Vi får vara lite försiktiga nästa gång. Men receptet fungerar och det här är jätteroligt faktiskt. Men kolla vilken ung jag är. Ta lite ner här, händer. Det enda vi använde var majsstärkelse och vatten. Och lite färg, om man vill. Det var Asias och Sofias YouTube-kanal. Gilla våran video. Gilla våran video. Prenumerera. Prenumerera. Och hej då! Hej då!